Man kör förbi Bajamajan och helt plötsligt kan hon öppna dörren i ansiktet på honom. Snyggt bil. Nu har de kört fel. Härligt. Det här var inte dåligt. Kom här, en riktigt snygg bil. Kolla på den här bilen. This is a shit. Kolla. Whoa.
hade kunnat få länka den bil. Tror vi klarar det? Så tar vi en bil på baksidan. Där har vi den. Jag tror inte han vet om det. Men jag tror det är ganska lugnt att länka med bilen här. Han gillar det. Ja! Jag tror inte han ser mig. Han ser inte mig. Hallå, ja? Vad händer då? Är det fest på gång? Bra bil alltså. Det här gillar vi. Jag blev precis inbjuden till en fest här. En riktigt fin bil alltså. Vad ska vi då? Thank you.